Det är en fredag. En halvtid imorgon i maj månad. Jag har inte datumet i huvudet just nu. Dags att dra ut på lite hiking, tänkte jag idag. Jag känner mig lite mätt på att mecka och dona i garaget, så att jag kommer nog ta det lite lugnt med det ett tag. Jag har kört fast lite med kvarnan, så det blir lite hojåkning istället. Får vi se om det händer något roligt på resan idag. Så hjälmkameran är med och pojkarna väntar. Vi kör så. Så får vi se hur det här slutar. Jag vet inte om det är värt att sätta sig och redigera ihop en video när man sitter och åker hoj. För jag menar, det händer ju inte så mycket mer än förra hojvideon, så att säga. Man åker ju åt ett håll, så att säga. Men vi siktar på det och kör på det. Vi ses om ett tag. I'm moving on. Creation. Oh.
Jag vet inte. Nej. Men då tar vi rygg på dig då, Thomas. Ja, här ja. Alltså, jag tycker inte det här är så roligt om jag ska vara ärlig. Nej, inte jag heller. Skulle vi kunna åka hem, eller kan du ringa någon och komma och hämta oss? Inte Dual Sport, inte. Ni kör lite för fort för mig. Ett spår. Åh, där strök jag en sten med foten, så det bara. Vi har inte illa ännu, vet du. Nej. Så jävla illa! Åh, jag satte den! Den där fick jag med på film! Jag skulle säga till någon att du kommer hem bara. Åh, herregud! Du satt ju ner, jag sa att du skulle stå. Ja, men jag hörde inte. Jag tänkte att det där tar jag lite så här glider över. Du sa att det är för mycket stöt, så bara bang! I linan. Vad är det som är problemet?
Det där fick jag nog också på film med lite tur. Jävla bra. Tomas, nu har vi avnjutit Österby grillen i Österby. Kan du ge ett betyg på fläsksämlan du truck? Hamburgbetyg, vad är det? Vet du? Ja. Det var jävla fint tycker jag. Ja. Jag tror att jag tycker att godkänt. Ja, godkänt. Nisse? Ja, en 7 av en 10 i alla fall. Helt okej. Men generös, jag måste nog säga en 3. Nej!